Nu har ni kommit igång ordentligt efter uppehållet. Hur summerar du veckorna som varit nu? Den här veckan har väl varit lite mer intensiv än vad som är normalt när man sen spelar match. Nu är det en träningsmatch och vi har valt att fokusera mer på träning. Det var framförallt igår, alltså tisdags, som vi körde två pass per dag där och fokusera både på offensiven och defensiven, samt att vi lät ett fritt spel gå lite längre än vad som vi absolut skulle göra om det var en seriematch. Så att vi går in i träningsmatchen med den vetskapen att det kanske kommer sprudla 100%. Å andra sidan så anpassade vi dagens träning lite grann och den var lite mer lekfull och mindre instruktiv vad gäller taktiska bitar och så, spelutveckling. I måndag så hade vi också en ganska intensiv träning, både speltaktisk och intensitetsmässigt så. Så att det är den här veckan, och sen så kommer det vara att matchen avslutar det, och sen har vi två dagar i samband med midsommar. Och sen från och med söndag så går vi igång och tränar ganska mycket. Vi har väl tre dubbelpass innan per dag, alltså innan vi går igång mot Malmö i serien igen då. Mm. Så att det är det sista, och innan dess så har vi ju försökt att kombinera en sån här off-season träning med lite hårdare inriktning och också jobba framförallt på våran offensiva spelidé. Mm. Ja, med tanke på tuffa träningar nu då, vad vill du se i matchen imorgon? Nej, vi har jobbat mycket med våran offensiva struktur, för att vi har väl känt att vi behöver det. Vi har en ganska stor ambition med vårt eget spel. Och sista matcherna där så är vi inte helt nöjda med hur det funkar. Så det har varit genomgående någonting vi har jobbat på. Det vill vi se att tendenser till att ja, det funkar lite bättre. Och det ser lite tydligare ut i de bitar som vi har jobbat på. Och sen har vi... Så det vill vi verkligen se, och det kommer vi analysera noga för att ta med oss in i nästa vecka, där vi har vikt fyra träningspass åt just den här delen av vårt spel inför Malmö. Så att det kommer bli den viktigaste delen att titta på.